Hej San. Nu ska vi ta och titta på ett av de många JavaScript-bibliotek som finns, nämligen Jquery. Javascript är ju som vi har sett ett ganska gediget programspråk och en av de sakerna som man kan få med i Javascript är just biblioteksstöd. Ett Javascript-bibliotek har ni redan fått reda på förhoppningsvis är då en extern tredjepart som då har tillverkat någon form av programpaket som ger ytterligare eller förenklad gränssnitt gentemot Javascripts egna rutiner. Det finns en mängd olika sådana här Javascript-bibliotek och nästan alla dessa används i rätt så stor utsträckning faktiskt. En av de bibliotekerna som faktiskt har fått extremt stort stöd av webbdesigners och webbprogrammerare är ett skriptbibliotek som heter Jquery. Jquery är ett mastodont Skriptbibliotek på hela 31 kilobyte, det vill säga snudd på ingenting. En liten thumbnail-bild är större än så. Och på dessa 31 kilobyten så har man då lyckats trycka in otroliga mängder funktionalitet som ger JavaScript-programmeraren mycket och många riktigt läckra verktyg precis vid fingertopparna, så att säga. Vi ska nu kika på lite olika former av anrop som går att göra med Javascripts Jquery-bibliotek och tänk på att Jquery är absolut inte en del av Javascript på något som helst sätt. Jquery är helt enkelt ett så kallat API för Javascript. Så häng med så tittar vi på lite grann vad man kan hitta på med Jquery.